Okay, here we go. Part 2 of the Swedish fighter pilot series. Remember, if you like the channel, want to support what we're doing over here, you could like, comment, subscribe. I'll put the Discord link in the description box down below, and let's jump into it. Den här veckan har eleverna påbörjat sin grundläggande navigeringsutbildning, och den stora utmaningen för eleverna när de flyger navigering i början, det är att jämföra kartan och verkligheten och se att det överensstämmer, och att hitta de här punkterna som är tydliga, som sjöar, kyrkor, kraftledningar och vägar. Det var fullt med vindkraftverk på den här, så det är liksom rätt svårnavigerat ute på slätten här. För oss var det risk för mål, men det har inte ni nu. Så då kände vi att vi skulle requesta 4000 feet and below direkt liksom. För att vi ska ha möjligheten att kunna stiga så högt. Sen här var ganska lätt navigerat på detta benet här. Här ute var lite trixigt på, för man såg inte riktigt. Om man var den där lilla ön lär man kunna hjälpa av. Och sen sikta. Så syns kraftverken bra eller vindkraftverken? Det är en fyr. Det är längst ut här. Ja, det är en fyr. Okay. Fan, det måste vara ön där. Och så såg jag att det gick ut hela vägen här. Den är skitstor, den här. Så är det lite stressfaktor för mig när man lyfter därifrån Såtenäs. Här hade jag ju kartan vikt för inflygningen till Såtenäs liksom. Och sen när jag hade startat och skulle börja orientera mig också, då var ju kartan vikt för inflygningen. Så då fick jag börja brottas med kartan liksom. Precis hade flyttat ut där och bara, vart fan är jag? Nu lär ni att navigera basic, alltså med karta, kompass och klocka. I de flygplan ni ska flyga sen, men då finns det ett navigeringssystem. Vi skulle strida med det här flygplanet, och då ska man inte lägga all energi på att navigera. Då finns det system som hjälper er med det. Men det gäller att kunna grunderna för att sen kunna göra det avancerade. Efter ett liksom sämre pass, då är ju självförtroende mycket lägre än om man haft ett bra pass. Ja, verkligen. Då liksom, det går verkligen i vågor så här. Det är självförtroende oerhört viktigt. Well, and you would want to, at least I feel like you would want to, know how to navigate if something messed up with your navigation system. You know, if for whatever reason something went wrong, whether the plane was shot or whether it was having a hard time. You know, you do this sometimes with your GPS, where your GPS has you like out in the middle of some field somewhere when you're driving down the highway. And so navigation systems can mess up some, and you wouldn't want to be just totally screwed if that happened, you know. So I can understand why they would want to go this route. Somebody said something on the Discord the other day about the Swedish pilots or the Swedish Air Force and the wind turbines. That there's some kind of like I don't know if dislike is the correct word, but like some sort of friction there between groups, people, places that want to put up all these wind turbines and the Swedish Air Force that doesn't particularly love that. What's the rub there? I could see kind of how, if nothing else, it would be sort of annoying. And I talked about this the other day. In comparison to somewhere like the U.S. is massive. And so you can go to the middle of nowhere. I mean, so I'm out here towards the country, and there's somebody out here every night that's getting their pilot's license, their helicopter flying license. And I see him up every night flying around, right? But there's nothing out here. It's just fields and farms, and like that's all that there is. Huge wide open spaces everywhere
where this kind of stuff can take place. If you're in a place where it's a little more condensed, there's a little less room, those things become much more complicated much more quickly, or at least I feel like they would. Om man inte själv tror att man klarar av någonting, vem ska göra det då? Läraren kan göra det, men det hjälper inte så länge inte man själv tror att men jag klarar det här, jag fixar det här. Och då gäller det att göra det här stegvis och i rätt ordning och inte ha för bråttom. Så för misslyckas ni, då får jag självförtroende säga en törn istället, och då går vi åt fel håll. Så det viktigaste som vi pratar om flyglärare ganska ofta, det är att höja ert självförtroende. Om man ska lära sig något, då måste man få göra fel. Annars så får man lära sig mer på när man gör fel än när man gör rätt egentligen. När man gör fel lär man sig 2 saker. Hur man inte ska göra och hur man ska göra gjort istället. Gör man rätt hela vägen, då lär man sig bara en sak. Jag vill bara repetera det som vi sa i morse och påminna om själva målsättningen med passet. Att du kommer att flyga och få ett antal punkter i södra Sverige som du ska flyga till. Och de får du i luften, och då beräknar du en kurs och så beräknar du en tid. Sen efter att vi har avslutat navigeringen, koncentration på landningen som alltid. Y'all may be totally used to this, but it is taking my brain a whole minute to get used to seeing them sitting side by side next to each other. I'm just not used to seeing it that way. Nej, 1 sekund innan släpp. Jo, jag ska ju bara rulla. Jag ska skriva upp. 114, clear Mantorp, 1300 feet. Clear Mantorp, 1300 feet. Turning 114. Ja, upp med kartan nu då. Ja. Jag har den här, men jag kan ta ut. Nej, men vi ska... Alltså, det går bra att göra så på 2000 fot, men man ska försöka hålla den så att man kan titta ut samtidigt som man... Man inte hamnar här nere liksom, och så ska man upp hela tiden. Ja, precis. Och det där måste vara masten vid vägen. Ska vi gå en väg bredvid masten där? Gör det nog. Det ska du nog göra. Kyrkan har vi här i alla fall. Ja. Och här i samhället. Flyger precis utanför det då. Jajamän. Nästa kurs. Jajamän, det är bra. Man kan förbereda. Precis. Det tänker jag redan nu. Jajamän. Ja, nu är det säkert. Du har ju superkoll på... Ja, precis. Då är vi 14. Ja. 2 sekunder fel. Ja, det var inget bra. Nej. Ska vi se. Kommer E4 där. Och vi har E34. Får se om det blir rätt. 18 minuter, det är ju precis här nu också. Ja. 104, Cobra. 19 när vi når nästa skörda. Ja. Cobra Turner 114, request permission to cross Romeo 30. Turner 114, Romeo 30, closed. Turner 114, copy. Jaha, då börjar vi närma oss brytpunkten. Du ser väl nästan brytpunkten, tror jag. Nej, men nu är det väl inne i det här med att åka i den här farten och hitta grejer och... Ja, men det är bara att komma in lite liksom. Ja, från början sa du så att fan vad det går fort. Det går fort. Mycket från ovan ser ju ganska likt ut, och framförallt här nere så är det väldigt platt. Och det som är kruxet med att navigera med en hög fart i 550 km/h och ganska låg höjd är att man måste ha referenser. Att hitta städer, sjöar, kraftledningar, vägar, kyrkor finns det gott om att titta efter. Så att If anybody has ever flown in one of these, how hard is that? Because they're talking about it and they found those really, really quickly. But golly, I'm trying to think like here, if you were going around a town here, or a bigger town or city, and your reference points were like, a lake would be easy enough, but like a church or a community or something like that, that would be harder to narrow down. There are buildings everywhere. Half of them look like churches. There's obviously houses and stuff scattered about everywhere. How hard is that to see from the top as you're flying by? Because I feel like it would be harder than the way that they're making it seem.
det är ett hantverk helt enkelt. Or maybe that dude's just smart as hell, I don't know. Man kan inte leta efter små detaljer, utan man får ta lite större saker. Ja. Så är det bara. Det hittar jag hem. Där är Rimfors här. Ja. Då är jag också nöjd. Trainer 114, clear to land. Clear to land 01, trainer 114. Ja, det känns ju bra. Ja? Här är facit. Så du ser vart du har varit någonstans, va? Ja, det är ganska bra koll på. Men just tiderna och sånt var ju, och kurserna. Det här är ju räknat utan vind, men det stämmer ju ganska bra. Där hade vi faktiskt vinden nästan rakt in i nosen. Precis. Väldigt tydligt den här vet som du pratar om med sjön i mitten. Att vi kom söderut ner till den sjön, va? So is he also calculating how long it will take to reach each point? So he's navigating for points, but he's also calculating how long it'll take to reach each spot. And that's why he said we were off, because it was calculated without wind. And then once we got up and there was wind involved, it threw off the calculation a bit. Did I understand that correctly? Och sen blev det nästan den sjön och 090 sen. När jag såg att jag var här nere. Målsättningen med passet, det var ju navigering. Jag angav vilka punkter du skulle flyga till. Tycker du att du har nått upp till det? Jo, men det tycker jag. Jag hittar alla punkter. Ja, bra. Och de första tiderna var väl lite sådär. Men de sista tiderna var ju ganska exakt på. Så det var jag riktigt nöjd. Då gör vi så, då tar vi lunch och du skriver i din bok, jag skriver i min bok och sen... Det blir hockey. Hockey? Ja. Härligt. Kör på det. Oh, nope. That's the next one. Okay, so that was a short one. Part 2 of the Swedish fighter pilot series, Navigation. This is another good one. As always, you know, I like these. These are... these sorts of videos and stuff are right up my alley. I do a ton of history stuff on the channel. I read and watch a ton of history stuff off of the channel, but as more of sort of a hobby, these military things, modern, pre-modern, I just like this stuff. It's really interesting and cool to me. So yeah, I really enjoy this stuff. But as always, like, comment, subscribe, help me keep building the channel over here, and I'll see you all next time.